och välkommen till Nefertiti. Hej, idag hade jag tänkt att ni ska få följa med mig och mamma. För mamma ska tatuera eyeliner. Hon har tatuerat det tidigare men hon ska fylla i lite och sådär. Och hon ska då tatuera det hos min kusin Kristina. Som vi är här på deras, vad kallas det här? Salong. Och ja, ni får hänga med idag helt enkelt. Mamma har precis fått så här bedövning på ögonlocken. Och det ser jättekul ut. Så här ser det ut. Vingen på den ser jättefin ut. Ja. Så här ser det ut. Där har mamma redan gjort. Är den klar? Ja, helt klar. Ja, den är helt klar. Och där har vi lite av den andra som inte är klar. Så här blev mammas eyeliner. Det blev mycket finare nu, tycker jag. Det blev jättebra. Här säljer de lite så här ansiktsprodukter och lite grejer. Den här har vi, både jag och mamma. Och den är jättebra. Det vill inte ens fokusera. Hallå. Där. Den där är jättebra, den tvättgrej. Sen är det den jag har. Den har jag också, den tycker jag också är bra. Nu är vi tillbaka här igen på torpet. Och jag tänkte visa det som vi köpte. Och det här är inget samarbete, utan vi har köpt det här. Så vi köpte först en så här stor dunk med shampoo. Och ja, det är shampoo. Detta är både shampoo och... vad säger man... tvål kan man säga. Som man har när man duschar. Sen har vi även en påse här med lite olika saker. Och det är en hel del för det är både mitt, mammas och min systers. Det är 3 stycken såna här med den här rengöringen som heter Olive Cleansing. Dry and Mature Skin tror jag uttalas. Vet inte riktigt. Och den här brukar jag alltid använda. Mamma brukar använda den och min syster ville ha en sån här också. Så vi köpte 3 stycken. En till oss var... Och den här tycker jag är superbra för någon som har känslig. Jag har väl känslig så att det funkar jättebra till mig. Sen så har mamma tydligen lite After Sun Lotion här. Och herregud, hur många är det? Det är... Jag måste hålla koll på hur många det är. Jag tror att det är... Det är 5 stycken. Jag tror det är 5 stycken. Av 5 stycken After Sun. Och jag har aldrig testat någon After Sun tror jag. Så att... Det ska bli spännande att testa det här. Jag tror att den är bra. Sen så har jag även en sån här... fresher. Eller freshener. Jag vet inte vad det står. Riktigt. Men det här är typ ansiktsvatten. Det så här drar ihop porerna. Och man får typ en liten uppfräschning. Känns det som. Av huden. Den här brukar jag använda efter jag har tvättat mitt ansikte. Med den här. Sen är det även en face lotion more. Och jag vet inte riktigt vad det här är. För det är någonting som mamma har köpt. Så att jag vet faktiskt inte riktigt vad det här är. Och sen är det också en aloe vera. Och det här är en aloe vera kräm då. Den här är superbra på myggbett till exempel. Jag vet inte om ni ser myggorna som flyger förbi. Men det flyger myggor hela tiden här. Det är jättemycket flugor här. Ja, det är mycket flugor här också. Men jag tänkte säga myggor här. Och speciellt jag och min hund Armani. Har väldigt ont av de här myggorna. För jag är ju lite så halvallergisk mot myggbett. Det har blivit bättre. När jag var yngre fick jag gigantiska myggbett. Nu är de liksom lite mer normala än vad de var förut om man säger då. Då var det ju typ att hela armen svullnade upp. Men riktigt så är det inte nu. Men dock Armani. Han hatar myggor. Så fort han kommer ut här så börjar han skaka. Och han gömmer sig gärna under filt. Vi har honom hela tiden under filt när han är ute. Och annars så får han gå in och så om han vill det. Men vi har kommit på en lösning. Den här funkar jättebra till Armani. För så fort vi stryker på lite sån här på hans myggbett så bryr han sig inte om det överhuvudtaget sen. Och det är inte farligt eller någonting. Vi frågar och så, det ska inte vara farligt
att få i sig överhuvudtaget. Så det tips om era hundar eller djur är känsliga för myggor, precis som Armani är. Och också funkar till människor med. Det är det kanske främst man har det till. Men det här var allt för den här videon. Så jag hoppas att ni har gillat att hänga med mig idag. Så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa. Hej då!